Hammars match väntar mot Örgryte i Svenska Cupen. Tankar och känslor inför den? Spännande. Vi är förberedda. Vi är redo. Vi har jobbat nu den här veckan på det som vi behöver förbättra till den här matchen. Spännande, och det är 3 poäng som gäller. Ja, ni kanske inte var 100% nöjda med matchen mot Norrby. Vad tar ni med från den och vad ska ni ändra? Nej, det är klart. Vi hade ju hoppats på, eller siktat på, att vinna matchen. Men å andra sidan så är vi först i tabellen. Vi ligger på första plats, så vi är fortfarande alltid i egna händer. Så att, som sagt, vi har jobbat nu den här veckan på det som inte var bra. Och tagit med oss nu till på lördag. För egen del, hur känns formen? Känns okej. Tränar på bra. Fortsätter kriga på. Konkurrerar om att spela. Och ja, bara köpa vidare.